I Sverige dör tusentals människor varje år av svåra skador. Många av dem avlider av kraftiga blödningar. En kraftig blödning kan leda till döden på bara några minuter och kräver omedelbara åtgärder. Är du först på plats är det din uppgift att stoppa eller begränsa blödningen. Dina händer och din kunskap kan rädda personens liv. Skador som ger upphov till blödningar kan uppstå överallt. Det kan vara en olycka hemma eller på arbetsplatsen, eller ett terrordåd eller något annat våldsdåd. Hur länge jobbar du där då? 6 år, tror jag. Om du uppmärksammar någon med en kraftig blödning så kan skadan vara livshotande. Men hur vet man om en skada är livshotande? En tumregel är att blodpölen vid den skadade är stor som en tallrik eller motsvarande innehållet i en halv läskburk. Var också uppmärksam på rinnande blod och genomdränkta kläder. Hjälp! Vid en sådan skada är varje sekund livsavgörande. Du måste agera direkt och stoppa blödningen, även om det känns obehagligt eller svårt. Först och främst, bedöm om situationen är säker för dig själv och andra runt omkring. Gäller det ett pågående våldsdåd så behöver du kanske följa råden: fly, sök skydd, larma. Men om situationen är säker måste du göra allt du kan för att hjälpa. Personen har kanske bara några minuter kvar att leva om inte du stoppar blödningen. Jag ska hjälpa dig. Hur mår du? Kan någon ringa 112? Polis och ambulans? Du eller någon annan måste omedelbart larma 112. Berätta vad som har hänt och var du befinner dig. Hallå, det är min kollega, han blöder! Svedalavägen 22. Är du ensam kan du använda högtalarfunktionen för att samtidigt kunna hjälpa den blödande personen. Kom så fort ni kan! Snälla! Hitta platsen blodet kommer ifrån och använd ett tygstycke för att trycka mot såret. Finns det en förbandslåda till hands så kan du använda ett förband. Annars kan du ta vilket tygstycke som helst, även om det är smutsigt. Finns det inget tyg måste du använda dina bara händer. I en livshotande situation finns det inte tid att vänta. Ligg bara still. Lägg tyget mot såret och tryck. Det är trycket som kommer att stoppa blödningen. Kan ni skynda? Håll raka armar. Luta dig över med din kroppstyngd så orkar du längre. Håll tryck på såret tills blodflödet stoppas eller sakta ner så mycket som möjligt och håll kvar det trycket oavsett vad tills du får hjälp av ambulanspersonal. Blir du trött och behöver hjälp, be någon att trycka ovanpå dina händer. Se till att den skadade andas och hålls varm. Ambulansen är här nu. Håll kvar trycket när ambulansen kommer och fortsätt med det tills du får andra instruktioner av ambulanspersonalen. Fortsätt att hålla trycket. Det kan hända att de vill snöra av blödningen med en tourniquet. En tourniquet är ett avsnörande förband som sätts fast minst 5 cm ovanför skadan och dras åt så hårt att inget blod kommer fram till såret. Att applicera en tourniquet kan vara mycket smärtsamt för den skadade, men den räddar liv. En tourniquet är något som bör finnas i en bra första förbandslåda. Det är viktigt att förbereda sig mentalt på att man någon gång kan behöva agera vid en kraftig blödning. Kom ihåg, du är inte bara en åskådare. Dina händer kan rädda en annan persons liv, precis som någon annans händer kan rädda ditt.